Här är vi på hotell Slottsholmen i Västervik med Kim. Vad kul att vara här. Ja. Trevligt. Ja. Du, här har vi en jättefin köttbit. Vad ska vi laga? Vi ska göra en råbiff tänkte jag. Med lite schyssta tillbehör. Inte helt klassiskt men lite egen stympning kan man väl kalla det. Och det här är en kron... Vad har vi för något? Kron innan lår. Innan lår. När man gör tartaren så är det ju bra, eller råbiffen så är det bra att ha en köttbit som inte så mycket hinner och senor i så att säga. Då vill man ju ha rent kött. Liksom. Innan lår är, tycker jag, en av de finaste bitarna på hela djuret. Den är trevlig. Oavsett vilt. Den är trevlig. Eller oavsett art snarare. Du får ge mig lite uppgifter helt enkelt. Så kör vi varsitt lilla race här och sen så bygger vi ihop det till någonting fantastiskt som du bestämmer hur det ska se ut och smaka. Det blir skitbra. Jag tänkte du kan väl börja med majonnäsen som sagt va? Ja. Slå en liten som vi ska smaka upp lite med någon dill tänkte jag. Okej, typ 2 äggulor, lite senap och så stringla på lite olja medan man vispar. Skitbra. Ja, men du kör. Så ska jag börja med köttabiten tänkte jag. Så. Du jobbar här i köket på Slottsholmen Jajamän. och du är, vad var det, souschef? Souschef. Ja. Jajamän. Och då är man liksom, är man då köksmästarens högra hand typ, eller? Ja, det kan man kalla det. Okej. Det är en intressant position. Ja. All right, ursäkta oväsendet. Nu har vi lite majo. Jag måste bara... Lysande. I majo. Det är majo. Jag har varit en del i Lettland. Där är de väldigt stolta över sin råbiff. Men där skrapar de ju liksom med kniven så här så det bara blir som mos liksom. Jag tänkte gå över lite sen igen. Så att, Majon är gjord, köttet är hackat. Nu, vad ska vi nu? Då ska vi börja fritera tror jag. Då tar jag och slicear några såna här. Kör du tunt med handen eller? Jag kan prova. Jo, det där. Alldeles utmärkt. Det var bra vass det här. Jag kände det med. Medan han friterar jordärtskocken ska jag ta och mjöla kaprisen lite så blir den liksom lite roligare när man friterar den. Så, lite mjöl här. Massor med kapris. Alltså jag älskar kapris. Det är så jävla gott. Bra. Vad mycket det var. Ja, Det blir gött. gott ju. Gott. Så, Kör den där. känner jag med dig? Ja. Ja du, börjar närma sig va? Jag tror det. Du gillar majonnäs va? Jag älskar majonnäs. Ja, då så. Eller det finns nästan ingenting som jag inte älskar. Och till den stilen kanske. Kolla vad fint. Sådär. Så. Så. Ska vi ha mer på den här? Det var rätt. Allt som hamnar på golvet äter jag. Ja, aska och duva. Så här. Gud så vackert. Och sen kan du väl bara strö på lite persilja. Jag vet inte om jag vågar, det är så snyggt. Kom samma, det är bara på med lite. Släpp det bara. Så. Tjoff! Bra! Ja, jag tror det. Berätta lite nu vad vi har på tallriken. Det vi har då, just det, vi ska ju ha lite den picklade löken hade vi med. Ja, det på med, eller? Ja, det är klart, jag älskar lök. Man bara toppa lite. Lök är min bästa. Det är min bästa jag kan vän. nästan äta rålök. Alltså. Jag tycker det är lite starkt, men det är nice. All right. Yes, då har vi en tartar råbiff på kronhjort. Dillmajonnäs, dillolja, äggula, friterad kapris och friterad jordärtskocka. Men jag tänker att vi ska ha något gott att dricka till. Det tycker jag låter jättebra. Cabernet Sauvignon Ja. och Driff är den här. Cabernet Sauvignon passar bra till vilt. Det här har ganska mycket fruktighet och en hel del syra. Och jag tänker mig att syran ska passa ganska bra att bryta ner liksom lite det fettiga i majonnäsen och oljan och så här. Att det matchar varandra. Så att det här tänkte jag vi ska dricka. Alltså en förrätt är ju alltid guld att slänga fram. Särskilt en kall förrätt för den är ju oftast, man kan ju förbereda det mesta. Och det är bara kasta ihop och så fram liksom. Så är det ju liksom. Det är inte så komplicerat och man behöver inte vara någon masterchef för att göra det liksom. Fy fan vad gott. Passar bra till.
Det passar jättebra till. Verkligen. Alltså, förvånande bra för att komma ur en låda. Ska vi laga huvudrätten? Berätta för mig. Vi ska göra en liten viltgryta på rostbiffen på dovhjort. Vi börjar stycka lite kött då, eller? Perfekt. Där. Där har vi rostbiffen, ja. Du kan få hacka ner lite lök och silverlöken där. Visst. Eller schalottenlöken och det. Och sen silverlök och lite vitlök kanske. Jajamän. Då blir det här är rostbiffen på Här är dov. rostbiffen, ja. Ja. Och här har vi den här biten innanlåret från kronhjorten. Precis. Ja, nästan fy skam på så fin bit, men den är ju kvar. det är ju lite så. Ja. Man vill ju inte kasta liksom. Nej, men det är klart att jag ska få åka med det där. Yes. Ja, Har du ätit mycket hjort innan eller? ja, men alltså mest dov. Inte alls lika mycket kron. Ja, okay. Alltså doven är ju både mer tillgänglig och mer lättjagad, anser jag i alla fall. Så att den har man ju lite mer tillgång till i frysen. Det är... Ja, det där blir bra bitar, va? Sås. Och här kör vi bara ner som de är, tänker jag. Så skalar vi dem lite snyggt sen. Man behöver ju inte ha sånt här fint salt när man kokar, så att säga. Men det, Nej, kör på det nu. det har jag haft några på fejder med kompisar och så här. Så man bara, varför håller du på med flingsalt när du ska koka mat? Ja, Men ja. det behövs ej. Det ser ju faktiskt ut som jag har gjort det innan det där med. Alltså. Tränat hemma. Du har det? Ja, fan vad bra. Alltså, jag är inte helt tappad bakom en vagn när det kommer till matlagning. Men jag tycker att det finns alltid någonting intressant att lära av proffs. Så att, Ja, ja. Det är bra. Ja, men då kan vi börja fräsa lite grejer, va? ja, Smör är ju gott, va? smör är bra. För både kropp och själ. Kan börja ner löken, eller? Ja, för fan. Och köttet. Blir det bra? Ja, det blir skitbra. Men vad är liksom det viktigaste att tänka på när man ska göra en sån här långkok, en sån här gryta? Mitt tips är ju inte att tänka alls. Det är ju bara, ju längre tid det kokar, ju godare blir det. Och så är det bara i det man tycker är gott, liksom. Det låter som en jävligt bra plan. Ja. Den här typen av grejer, det är något som, när jag gör det här, då står man ju på helgen och håller på. För då sätter man igång mitt på dagen. För att hålla på att komma hem från jobbet och ska råda igång sånt här till ungarna, det är ju bara glömma. Nej, då är det snabbmackisar liksom som gäller. Om man ska köra typ högrev, koka det länge liksom och grejer, då är det ju lika bra så att köra in det i någon sorts kastrull, in i ugnen på, som du säger, 90 grader. Alltså runt över 85 måste liksom kärntempen på köttet vara. Okay. Annars så blir liksom senorna och hinnorna kan bli lite tugga fortfarande. Liksom. Men vad säger du, vad skulle temperaturen vara bra? Om man nu kör, låt säga att man stoppar in den där i ugnen över natten. 100 grader, är det lagom att ha om man har varmluftsugn? Ja, det skulle nog vara bra. 100 grader, ja. Tänker du något sånt så kör vi bara på med vinet sen, va? Ja. Vad gott. Och betorna är på gång. Ja. De tar ju en liten stund och koka till sig och gotta till sig. Liksom. Vad säger du liksom här? Minst 2 timmar eller? Ja, där någonstans. Ja. Vad ska du då? Vi kan förbereda lite grejer till stompet som vi ska ha till. Ja. Choppa lite lök, lite persilja. Styr du potatis då? Upp i någon kastrull. Japp. Kokar vi det med skalet på eller? Ja, kör på, va? All right. Ett glas balkongvin och en liten tupplur senare. Ungefär så, Ja. Så nu tror jag nog det börjar bli klart för lite att göra, så att säga. Vi börjar med att skala betorna då kanske? Eller jag kan ta itu med det. Ja. Så börjar jag med stompet då. Okej. Ja. Så vad gör du nu då? Du öser ner löken och det där. Yes, löken, persilja, smör och sen så bara mosa på liksom. Och sen så vill man ju ha lite salt och peppar och sånt såklart. Men de där är ju skitsnygga.
Det räcker nästan så. Ja, det gör det nog. Kan dela dem där sen lite med bara en gång typ. Ja. Kolla vad gott det där blir alltså. Jag tror det blir nice. All right, redo att lägga upp va? Yes. Då platear vi. Ja. Fan så vackert. Sen så kör vi grejtan bredvid. Så Okej. kan vi köra på lite lökar. Och man bara drar på dem så här i mitten och sen de schyssta betor är gott. Fy fan Så vad där. tjusigt. Alltså det här ser episkt ut. Får man smaka nu eller? Ja, kör in. Hugg in. Alltså, just det, men man känner tydligt viltsmaken liksom. Så inte på ett dåligt sätt utan tvärtom. Men det är ju helt klart vilt. Det här stompet var jävligt gott. Kör vi missing piece till det här också. Tycker det funkar bra. Det är ganska mycket sälta i saltgurkan och även i maten. Men framförallt saltgurkan drar ju fram. Då blir den här syran här blir väldigt god till. Den lyfter ju smaken. Vill ni kolla in receptet kan man klicka här nere eller gå in på jaktjakt.se. Finns recepten där. Skål Kim. Skål. Tack för idag. Tack. Det var kul. Ja, och det var- gott. Och tack för att ni kollade. Vi ses snart igen.